En knapp halvtimme in i matchen hördes burop och visslingar bland de knappt 10 000 åskådarna på Olympia. Anledningen var inte bara det faktum att Örebro ledde med 1-0. Nej, slarv i passningsspelet och avsaknad av ett eget spel var inte upplyftande för hemmapubliken. Och HF hade faktiskt en hel del tur, för visst borde Örebro tilldömt straff när Fredrik Björk slog undan benen på Kristoffer Näver i straffområdet. Domaren Jonas Eriksson blundade också för ett par solklara situationer där Örebro skulle haft hörna. Och vid ställningen 1-0 hade man ytterligare en boll inne som mycket tveksamt dömdes bort för offside. Det stämmer bra det som du säger. Jag blek ju första. Vi skapar lite grann men inte så mycket och de får göra ett mål där. Och det är svårt att klara vad som är. Vi kommer ut och är ett helt annat lag i andra och kör över Örebro. Hur går snacket i paus egentligen? Ja, men vi känner i första att vi har spelet och vi känner att vi är på gång, men i andra kommer man måste ju kämpa och ge 100 varje närkamp och i 90 minuter liksom. Det går ju inte att spela ut alla lag liksom, så vi kom ut och kämpa för varandra och sen kom målen också. Så var det. Strax innan paus serverade en av HIFs bästa spelare i den här matchen, McDonald Mariga, en boll snett inåt bakåt till Olivier Carchesi som kunde trycka in kvitteringen. Och i andra halvlek uppträdde HIF mer bestämt och dominerade stundtals kraftigt. I den 57:e minuten visade McDonald Mariga återigen vägen när han slog en djupledsboll till Henrik Larsson som iskallt chippade bollen över en utrusande målvakt. Ja, så att Max skulle vinna den och ta upp en position. Och sen släpper han den i rätt läge och ja, idag duffar man inte utan den gick över. Henrik Larsson var även inblandad i 3-1-målet som kom i den 71:e minuten när han petade bollen i sidled till Babis Stefanidis som sköt in bollen via bortre stolpen. Det är perfekt passning, det är snabb frisjöv av Henke. Det är bara han som ser sånt. Så det var... Ja, så fick jag skjuta bort det så gick den in. Inget planerat? Nej. Det är sånt som händer? Ja, precis. Hur viktig, eller hur skön kan man ska säga, är den här segern för dig? Nej, den är jätteviktig för oss. Och få göra 4 mål också, det är väldigt viktigt. Och ja, nu kör vi på. Hur känns det med ett uppehåll nu egentligen? Nej, inte så bra. Vi skulle vilja ha matchen nu faktiskt, men ja. Vi behöver ju... Jag jobbar på mycket också så det är kanske bra också att det är uppehåll.